Hejsan YouTube, hejsan YouTube, hejsan YouTube. Jaha, men jag skulle spela in på tre. Joina jag ditt game? Jaha, men jag skulle spela in på tre. Ja, vi är tillbaks och vi är väldigt glada. Vi har Nasse med oss, tyvärr inte Ada med oss. Ja. Så tyvärr. Men Nasse är vi fortfarande med oss och vi har varit väldigt glada att vi fick in mer än 75 visningar och det är på typ en halvtimme bara, så tack för det. Och på vår livestream så fick vi upp till 4 tittare eller 5. Det gillade vi också, eller hur, Nasse? Nu kör vi. 1, 2, 3, 360! Åh, vi borde göra det 360. Och så är vi samma game. Vi gjorde 360 och vi köpte samma game. Fan, men jag fick den endaste. Fast vi är fortfarande ganska nära, både jag och du. Jag tror nästan din island är så här bättre eftersom man också får staffs. Det är typ ett block mer för dig. Så det är ju bättre att komma på din island än på den här. Nasse! Nice hacks! Nej. Nasse, bara ta inte två kistor. Ta två random kistor, okej? Har du tagit den här som jag, typ? Vänta, Nasse. Kolla, jag tar de här två då, kolla. Aj, Nasse, det kommer någon! Åh, vilken noob! Det där har du tagit. Jag tar den här kisten. Ta inte alla kist. Ja, jag har. Hallå, har du... Det har... Inte jag. Hur mycket enchantning bottles har du? Kan jag få några eftersom jag bara 14? Kan jag få typ 8 av dem eftersom jag bara 14? Jaha, ja, men då kör du. Vänta, kan du ge mig en XP för att jag är precis i level 4 nästan? Jag är två såna här pluppar ifrån level 4. Ja, jag är så här precis. Jaha, jag tror du skulle ge mig XP. Jag är två pluppar ifrån level 4. För ett otur. Jag fick ändå sharpness 1 svärd. Så det är ganska nice ändå. Stoneness. Jag tar bort det här då. Det var asgott. Det var asgott på restaurangen. Hur dog du? Kraschade. Lol. Det är ju sant. Nej, men... Hejsan, death kill. Ska vi via jag hacks? Du kommer dö. Eller hur? Han tror så här. Jag bara, oh yeah. Nej, men alltså jag så här glitchar mig. Han bara, Han bara, hacks. Hej då, killen. Yeah. Jag ska hoppa efter han. Jag droppar saker till han. Här får du. Yeah, jag vann. Är du redo? Kunde du trycket på Ctrl-V? Kunde du trycket på Ctrl-V?
Ja, men vänta, det... Ja, men nej, vi kör... Ja, jag ger den snart. Men vi kör på den här, va? Ja, men ja, jag ger dig den snart. Men kom igen, bara kom. Nej, vi kommer inte. Vi kör några game till, typ. Alltså, vi kommer... Jag kan köra mycket mer games. Alltså det går inte, det måste jag... Jag har gjort den där serving typ 5 gånger. Jag fick ingenting. Kan du få game mode? Man kan inte få någonting. Ja, men det är ju defaulten. Det är 2-5-6-6-5. Jag kan göra ett eget, vet du. Ja. Alltså, det är jätteenkelt. Alltså, det är inte jätteenkelt, men alltså, jag vet hur man gör. Liksom, det tar ju typ 5 timmar. Men alltså, det jag vet hur man gör. Om du bara vill att jag ska fixa så att man kan bli OP, så kan jag göra det ganska enkelt. Så här, man blir OP på MC Warba. Ja, men du, Nasse, så här, OP, så här. Ladda ner, ta bort det och ladda ner Minecraft igen då. Men Nasse, så här, man är OP på MC War. Du vet mcwar.com. Världens största server, det är typ 10 000 in 24/7. Ja, det är mycket mer. Det är typ 10 000 inne 24/7. Tänk så här OP, så man kan world edita sönder hela skiten. Ja, jag är redo. I am waiting. Har du tummen i iten och sån, eller? Ja, men det ska jag... Ja, men funkar det på Mac? Om det funkar på Mac kommer jag använda det. För att jag har prövat fast... Jag prövar mitt mod, alltså mod till Minecraft, inte så hack. Alltså, du vet mod, ja. Hejsan. 360 in. Yay. Jag såg inte dig, men jag ser dig. Jag fick en bra island. Kolla. Ja, oh, den är och hey, Olucky Brendan MW. Om man inte har någon kompis en timme med, så. Fast det tror jag inte. Det är inte många som har. Nej, det är Gloarik. Jag tar den lätt. Alltså, det var putta ner den lavan. Alltså, de vet inte att det är så här. Va? Nej. Beastie Tags gör det. Ja, men alltså, det går ju på den redan till lavan, då dör han ju fullt. Jag själv mordade ingen idé, han är redan i mitten. Alltså, om du provigar en provigast på PvP, så ja. Ah.
Jag är också asbra. Ska vi köpa kit PvP då? Vi kör ett PvP-montage. PvP-montage. Ja, man har man alltså man kör bara PvP. Jag skickar en IP till dig, okej? Okay? Jag skickar en nice kit PvP IP, okej? Okay? Eller vi kör Hunger Games, kom igen, vi kör Hunger Games. Det är fett kul. Vi kör på 29, va? Nej, vi prövar 99. Vi prövar 99. Vi prövar fan 99. Fett kul. Är det... Finns det inte? Jo, det finns. Det finns. Jag loggar in. Jag är snart inne. Jag är inne på 99. Vem? Vem? Ofta! Men kom till mitten då. Han fick typ rage i sen. Gå in på 99, det börjar med 2 minuter.